Då kör vi. Yes. Så jag är här med Max Rosenberg. Du har precis avslutat träningen inför morgondagens match mot Örebro. Hur känns det? Nej, det känns väl bra. Vi tar 3 poäng. Viktig månad som kommer nu, mycket match för oss. Både allsvenskan och Europa som är viktiga. Så att, lite bakslag direkt efter uppehållet med Norrköping. Och sen fick vi en vinst här under träningsmatchen. Så att, vi suktar efter 3 poäng. Hur mycket betyder resultaten i de här träningsmatcherna för självförtroendet? Nej, just den här matchen var väl så positivt så sett att de spelar väldigt oerhört. Allsvenskt, de spelar vi med hög press och det är vi inte kanske riktigt vana vid i allsvenskan. Så att för de europeiska matcherna var det viktigt. Sen tror jag inte matchbilden kommer väl likadan imorgon. Men som sagt, 3 poäng är viktiga. Ja, du nämnde precis här att det är ju en guldjakt i allsvenskan och ett Europakval runt hörnet. Hur går snacket i laget egentligen? Nej, vi är såklart inte nöjda med poängskörden och spelet som vi har presterat hittills. Vi vet dock att vi har det inom oss och det har försvunnit många spelare, kommit nya spelare som man måste ha tålamod. Samtidigt som nästan halva serien har gått och vi är många poäng bakom. Så att vi vet själva att vi måste ta tag i det nu och skramla in så många 3 poäng som möjligt. Och då kan man ju dra en parallell till fjolåret då. Vi backar tillbaka bandet till hemmamötet mot Örebro förra året. Det hade varit en lite tyngre period med mycket matcher med Europakvalet. Och ni fört underläge då med 2-0. Hur gick tankarna då? Ja, det var ju en match där vi redan hade börjat Europaspelet och vi kom hem från en match då. Så det var lite tunga ben och vi hade en dålig första halvlek. Sen var vi inne i ett flyt och vi hade väl ändå ett gott snack i halvlek med att vi behövde vända detta och gjorde det till slut. Och det blev ju precis efter när slutresultatet var färdigt så stod det 3-2 på tavlan till Malmö FF och du hade gjort 2 mål där, bland annat avgörande i 89 minuten där. Mm. Jag kan inte låta bli att dra paralleller till i år. Det är några poäng upp, långt från omöjligt. Är det nu vändpunkten kommer? Ja, vi har sagt det många gånger nu och det är väl dags att det ska vända till slut. Jag tycker vi spelar ganska bra mot Norrköping efter vad vi har gjort innan. Och kanske skulle haft med oss poäng därifrån, men vi vet att vi behöver göra mycket bättre och vi vet att som sagt att vi har det inom oss. Så att, vi suktar för 3 poäng och hoppas att vi tar det imorgon. Och som sagt, i fjol i det här mötet så gjorde du 2 mål. Hur är känslan att gå in med det i bagaget så att säga? Jo, det är klart att man minns tillbaka till sådana speciella matcher på ett positivt sätt. Sen lever man ändå i nuet och vet att det förra året var förra året och vi är i en liten annan situation i år och jag själv är i en annan situation och har inte alls gjort lika många poäng i år så att det är väl mer välbehövligt än en sån vinst detta året. Och i höst när allsvenskan sen summeras, hur kommer vi minnas tillbaka till morgondagens match? Nej, förhoppningsvis med en bra fotbollsmatch med mycket publik och 3 poäng. 3 poäng som startade en fantastisk höst. Tack så mycket, lycka till.